Hallå. Nu är jag äntligen klar. Det var en ganska stressig morgon. Vi ska in till Stockholm. David har redan åkt. Och jag väntar bara på att mamma och pappa ska komma. Och hämta Duni. Hon ska vara med dem idag. Och sen ska jag åka. Och idag ska vi spela in 2 filmer. Och fota massor. Så, ni får följa med tänkte jag. Så får ni se vad vi ska göra. Ah, jag blir alltid så här vimsig när jag är stressad. Okej, vi ses snart. Hej då. Halli hallå, nu är jag i bilen. Fixar kaffe för David har ju tagit med sig alla våra kaffemaskiner till inspelningen. Så... det kom jag på när jag skulle ta min kaffe i bilen att det finns ingen kaffemaskin hemma. Och det jag hatar, men det är ju ett fult ord. Det jag ogillar mest utav allt med Stockholm, storstäder överlag. Det är därför jag trivs ute på landet där det är lugnt och skönt och inte så mycket bilar. Jag trivs bättre här där jag kan ha det lugnt och skönt. Och lukta på blommorna. Här är det jämnt kö och kaos. Även om det är fint sen när man kommer in i stan så ogillar jag det här. Jag får kli i magen. Men jag är snart framme. Så, nu är vi framme. Eller jag är framme. Och David, mötte upp. Nu ska vi gå mot Alma. Ni får följa med. Så kommer upp en kopp och bara, tjej, vilka nya koppar! Vad är det här kaffemärket? Så bara, bla, bla. Hon bara, gör sån kaffe nu. Elinor får ramla av stolen. Klara för idag. Nu ska jag hem till min familj. Eller till mina barn. David är kvar. Äntligen på väg hem. Vi har filmat hela dagen. Och jag trodde seriöst inte att jag skulle tycka att det var så jobbigt. Att bli filmad och prata. Alltså jag pratar, det är mina ord och så, men det blir ändå att man ska prata från ett manus för att det ska helst vara typ en minut och inte mer. Ja. Jag är jättetrött nu. Men det blir jättebra. Very, very good. Imorgon ska vi göra samma sak, fast idag var det jag och Elinor som filmade och fotade, och, eller blev filmade och blev fotade. Och imorgon så är det Vanja och Mimmi som ska bli filmade och fotade. Och så ska jag ta en gruppbild för att vi kommer om någon vecka att släppa någonting som heter Hjärngänget.
Vad heter det? Sträck ut där. Vad heter det du, ni som du har? Ariel. Ja, men vad heter det där på armarna? Härna. Ariel. Ja. Okej. Okay. Och då är det här Ariel. Morfar förlorar idag. Japp. Vill du ha glass? Och sen vill hon ha glass och så, ja. Vad är det där för något då, Duni? Ja, men vill du ha en glass? Ja. Ja. Ja, är det bokstäver? Mamma kan fixa bokstäverna till morfar, för han förlorar. Okej. Okay. Det här måste vi inte ha till bokstäverna. Mm-hmm. Har du inte din mat nu? Ja, bra. Vadå, skulle jag inte skriva morfars namn där då? Ska jag skriva det på tavlan här? Ja. Men då ska ju inte tavlan läggas ner på golvet. Är du hes eller? Nej. Men mamma, vad har du gjort? Skrivit ditt namn. Det får du inte göra emot eller? Nej. Anna, hittar jag dig till polisen. Åh, oh, ursäkta mig då. Hoppsan, hejsan, här får man passa sig. Hur mycket ska morfar fylla år då? Då får man passa sig. Hur går du fylla år? 58 år kanske. Han ska fylla 58. Jaha, just det, vi har fyllt samma siffror. Mamma har precis åkt hem. Jag och mamma var ute och gick med Jösse innan de åkte och sen åkte de. Och nu håller jag på och städa. Men jag tror att jag fortsätter den här vloggen imorgon också. För vi ska ju filma och fota imorgon. Så jag tänker att jag kanske kan... Då ska jag inte bli filmad och fotad. Så då tänker jag att jag kan filma de som ska bli filmade och fotade lite mer än vad jag gjort idag. Och imorgon ska också Justus vara med. För han... Han har fortfarande jätteont i sin svans. Skruttis. Och ska jag visa vad vi mer har gjort här hemma. Vi har tagit bort alla dynor och stängt poolen. Och typ slagit av värmen. För det känns inte som vi kommer bada någon mer i år. Buhu. Jättetråkigt. Jag hade gärna haft lite mer sommar än vinter liksom. Så är det ju inte nu. För att vi bor i Sverige. Hoppas ni har sovit gott. Oj, vad skitig. Spegel. Stundsam. Det har vi. Klockan är 6. God morgon. En som är trött. En som är trött. Du får sova lite till om du vill, älskling. Mamma går upp och gör frukost till dig. Ses snart.
Hallå. Hallå. Här har vi tänt ljus för det regnar idag. Väldigt mysigt. Och här står min kaffe. Jo, jag tänkte säga sorry. För igår så kunde inte jag filma. För att jag var lite orutinerad och trodde att jag hade laddat batteriet, men jag hade inte det. När jag väl kom fram till Stockholm igår och skulle börja filma så gick inte det för att min kamera var död. Nu ska jag njuta av min morgonkaffe. Ser ni vad härligt den ryker? Och sen ska den här dagen börja också. Vi har 2 möten. Förutom det så ska vi bara vila. Det är vi värda. Världens mjukaste. Och vet ni vad som mer är bra med Tyve? Han hårar inte. Jag tänkte säga tack för att ni kollat på den här vloggen. Jag avslutar den nu. För jag hör att det är lite bråkigt här inne i sovrummet. Alla andra håller på att vakna till liv. Men kom då, älskling. Pappa, sätter du på din favorit? Favorit? Jag tycker den är mysig. Bernardo Bianca i Australien. Eller hur? Vilka säljs ut av de här gosrumporna. Tack för att ni kollat. Hej då!